de kommer då här ur svängen och har cirka 100 meter kvar till start. De är iväg. Snabb ut nummer 3 Poker Lane, 4 Enea Font. Längre ut så kommer 6 Sakima TH. Längre ut i banan också 7 Global Enjoy. På väg genom svängen så leder och anför 4 Enea Font här för Robin Backer som är på väg ur den första svängen följt av 3 Poker Lane. Fram i spåren med 7 Global Enjoy, 10 Competivo. De kommer till 500 meter på en 11 när 10 Competivo förbättrar sig här via tredje spår 1500 meter ifrån mål. Diskvalificerad häst nummer 1, Pure Tactic, Santu Raitala. Fram via tredje spår 9 Savastano som tar sats här via tredje spår för Adrian Colgini fram till 10 Competivo och 4 Enea Font. 9 Savastano landar utvändigt ledande 4 Enea Font här som ska komma upp till första kilometern för Robin Backer. Upp utvändigt och Adrian Colgini med 9 Savastano i rygg på ledaren 3 Poker Lane. Kilometern har travats på 1.12,6. Sedan är det 7 Global Enjoy i tredje ytter invändigt där om 5 Tricks with Trimix. Följer där sedan längre ner i andra spår. Det gör 6 Sakima TH. Följd invändigt av 2 Big Little Man. Sedan är det 8 Everything B som är sist utvändigt liten. Lucka ner sedan till 11 Flotilla. Ut på den bortre långsidan så gott som sida vid sida. 4 Enea Font, 9 Savastano provar att sätta upp farten på utsidan. Vi har kommit till 1500 meter på 1.12,13. Poker Lane är i rygg på ledaren. Har utvändigt om sig 10 Competivo. Strax bara halvvarvet kvar till mål för ledande 4 Enea Font som har 9 Savastano tryckandes på utsidan 10 Competivo finns i andra spår som andra är så bryter nummer 9 Savastano ut i rygg på ledaren finns 3 Poker Lane svänger in mot upploppet först in kommer 4 Enea Font 4 Enea Font före Poker Lane och 10 Competivo de kommer då här den sista biten in mot mål det är invändigt med 4 Enea Font som kommer att vinna här sista biten emot mål. Enea Font. Diskvalificerad häst nummer 8. Everything B.